My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq and to defend the world from grave danger. Torture was what the Al-Qaeda terrorists did to 3,000 Americans on 9/11. Another major piece of what America fought for in Iraq was lost today. Terrorsekten IS. Irak är en stat som löper stor risk att trasas sönder. Det ska bli blodigt, det ska bli en stor förstörelse, hoppas vi. Ja, explosioner, krig och terror nämns ofta i samband med Irak. Och det är inte helt oförtjänt. Landet har under lång tid brottats med olika konflikter och en hänsynslös diktatur. Men hur farligt är det egentligen idag? Frågar man till exempel utrikesdepartementen i Storbritannien, Sverige och USA råder inget tvivel om att Irak anses som ett osäkert land. USA menar till och med att man bör förbereda både testamente och begravning innan man åker. Och för svenskar lyfter UD en extra stor risk att åka dit efter sommarens koranbränningar. Men sen IS besegrades 2017 har Irak blivit mycket säkrare. Något som fick mig att drömma om att våga åka dit. Till ett land som ännu inte förändrats av turism och globalisering. Så i vintras 2023 gav jag mig ut på mitt livsäventyr. Jag spenderade mina första dagar i Bagdad och där fick jag ett så himla bra första intryck av Irak och inte minst de som bor där. Alla var så gästvänliga. När jag gick runt på Bagdads gator blev jag stoppad flera gånger för nyfikna frågor. Folk som bara ville säga hej. Och den obligatoriska frågan om jag vill ha te, vatten eller mat. Generositeten flödade verkligen. Han jämte mig här, bet mig nyss. Han bet mig i axeln. När jag lämnar Bagdad gör det genom en så kallad delad taxi. Kort och gott så går det till så att man tar sig till ett garage, som de kallar det här. Men det är egentligen bara en stor parkering. Där står taxichaufförerna och skriker sina destinationer. När du hittat en chaufför som ska dit du vill är det bara att vänta på att taxi ska fyllas upp. Det kan ta allt från 1 minut till flera timmar. Men för mig tog det bara 20 minuter denna morgon, som tur var. När man åker mellan olika städer i Irak passerar man allt som oftast säkerhetskontroller. De påminner en om landets mörka historia och etablerades efter USAs invasion i ett försök att stoppa den stora mängden terrorattentat som följde. Det är strängt förbjudet att filma säkerhetskontrollerna. Men om jag skulle beskriva dem enkelt så ser de ut som vanliga vägtullar med bås och bommar, men de drivs av tungt beväpnade militärer. Många gånger vinkas man bara igenom utan att behöva stanna. Ibland vill de kolla passet eller leta igenom bakluckor och väskor. Men från min erfarenhet har det aldrig känts läskigt och militären var alltid trevlig. Det kunde till och med hända att man tog en selfie eller 2 innan man åkte vidare. Men nu kanske ni undrar vart jag ska. Jo, jag är på väg mot Babylon och Saddam Husseins övergivna palats. Men först ska jag överleva chaufförens fruktansvärda körande. Jävla galning alltså. Bränner igenom på alla filer i 190. Jag har dragit åt i magen några gånger när han kör alltså. Det är nästan så att ansvaret för att vi inte ska krocka ligger på de som inte kör i 190 i vänsterfilen. Se, det här är jävligt ovant för mig. Jag överlevde resan och blivit avsläppt här vid den här kontrollportingången till Babylon. Jag tror de flesta känner till Babylon, men det är inte alla som vet exakt vad det är för något. Man kan säga att idag är Babylon de 4000 år gamla ruinerna som finns kvar av den antika staden i dåtidens Mesopotamien, nutidens Irak. Babylon var huvudstaden i det babyloniska imperiet, en av de första och mest inflytelserika civilisationerna någonsin. Omkring 1700 år före Kristus uppskattas det att staden var den största i världen, hemåt då hisnande 200 000 människor. Och det var här skrivkonsten först uppfanns. Det känns mest rätt att vara taggad på att se Babylon,
Men det som lockar mig mer är att få utforska det övergivna palatset som den brutala diktatorn Saddam Hussein byggde bara ett stenkast ifrån ruinerna. Men utan någon som visar mig runt skulle inte upplevelsen vara densamma. Så jag vände mig till den otroligt hjälpsamma Facebookgruppen Iraqi Travel Café där jag kom i kontakt med den härliga Ali Imran. Han är en av alla tusentals iraker som helt gratis erbjuder sig att guida resenärer och visa sig vara en riktig expert på just Babylon. Yeah, the upper one is rebuilt by Saddam. Oh, really? Yeah, in 1988. Okay, the upper side. While the lower one is the original. Okay, so the upper side is rebuilt by Saddam Hussein. Because of that action, Babylon kicked out of UNESCO list. Because it was not allowed to do something like that illegal. Ah, I see. Yeah. Do you think In 2019, Yeah. Babel relisted again in UNESCO. Oh, really? Because the Babylon government have something to do that they will keep everything as it. Okay, without any change. Ja, hon. Ali förklarar här att kungarna som styrde Babylon byggde sin nya civilisation. Alltså när de bytte kung så byggde de sin nya civilisation ovanpå den gamla. Så när de grävde här förr så hittade de grävde ner 21 meter och hittade nya ruiner. I don't know. Ja, jag vet inte om det går att se. Men den här ska man säga, toppen på dörren ska egentligen vara som ingången här. Så har vi ett litet bevis på hur det gick till. Tänk att det där var en dörr alltså, längst upp. Where did you learn all this? Is it like some very important part of school? Or? No, just I read on internet. Also, I came here maybe 100 times. So every time I can hear the tour guide, I listen and I ask some questions to keep it in mind. How does it feel living so close to, like having this as your view? Every time I come here, I feel proud Yeah. because of what the Babylonians did here. You know, they want to make history, and all this time with no machines, no internet, no smart actions. They did it just by their brains. No, so it feels yeah. so proud. But they had chai maybe. Yeah, but like a traditional chai. Everything you can do in the world for that chai. This is the original location of Ishtar Gate over there. Yeah. The first leg of Ishtar Gate had to be there, and the other one had to be there. Ali pekar ut den ursprungliga platsen för Babylons kända port, Ishtar Gate. Precis som många andra länder har Irak upplevt att deras antika ruiner har tagits av europeiska kolonialmakter. Under tidigt 1900-tal plockades den ursprungliga porten isär, sten för sten, av tyska arkeologer som tog med den och återkonstruerade den på ett museum i Berlin. Det innebär att den klassiska blåa ingången, som många delar bilder på, faktiskt är en replika. These foundations supposed to be blue, as the original gate. Yeah. It's also blue. Okay. So the Germans took it from here. Okay. I can show you there. Please. But the blue disappears because it takes Because of time. Yeah. How did they become blue? The Babylonian like the blue color because it's represents the happiness. So they anything that they put in the entrance of the cities or in museum in their time, they paint it with the blue. But how did they have paint? They have paint. How? They have green, yellow. They know all the colors. Yeah. So they use the white color and the blue color because it's something to represent the happiness and peace inside your soul. All right. When you see something blue or white. All right. Yeah. And Iraq still keep it. Babylon lion. Oh. Här ser ni det babyloniska lejonet med Saddam Husseins palats i bakgrunden. Det babyloniska lejonet är en av få originalskulpturer som står kvar i sin helhet. Ali berättar att en av anledningarna till att lejonet inte tagits av några kolonialmakter är att statyn väger över 7000 kilo och att den helt enkelt skulle bli för svår att ta med sig. So one of the few original drawings that Iraq still keep. From here, it will be more clear. The Babylonian Empire killing the enemy. You see underneath the lion, yes. it's represented the enemy. Okay, and that lion represented Babylonian
strength. Okay, Babylonian power. So, if anyone wants to invade Babylon, they will kill it. The scientists believe that this statue was made here because of that residual stone. That stone is not common in Babel. It's basalt stone. Oh, So that one is the residual over there. okay. This maze help to diffuse the enemy and keep it in line, just maybe 1 or 2 at maximum. So it will be easier for the defenders to kill the invaders one by one. Oh yeah, and the Babylonians they memorized the maze. Yeah, they know everything about that maze. Also, they put a soldier over their guards to pour a hot oil on their heads Yeah, over that maze. Okay. they had a good defense here. Yeah. This is a seed store. They use it as a seed store. I try it by myself in summer when it was too hot. I get inside that seed store. I feel like it's maybe 8 or 9 degrees difference between inside that store and outside. Wow. Yeah. They use the air circulation to make it cooler. Okay. There is a small hole on the top and small hole at the entrance, so it will be like an air circulation. Ah, Yeah, to keep it cooler. wow. It's fascinating how Yeah. they managed that. You see that, Aiko? Speech hall. Yeah. So they make the gates unparalleled to keep the sound inside the hall for the speech of the king. Babylon har styrts av flera olika härskare, bland annat Alexander den store, som vid 30 års ålder hade skapat ett av de största imperierna i historien, som sträckte sig från Grekland till nordvästra Indien. Did he have his throne here? Yeah, he have Yeah. throne here, and his body was last time seen over there, and then it's disappeared forever. So that's called the throne hall. Or that hall is called the throne hall because of Alexander the Great. Are there any guesses to where he is buried or something? No one sure where did he buried or something. They know that his body was there and it's disappeared forever. Do you think he died somewhere in Iraq? Yeah. Yeah. They sure his body was buried here All right. inside Babylon exactly, but no one know where the exact spot of his body. It's a mystery. Yeah. It's a common rule for the kings to keep their body secrets Oh. when they died. Like Genghis Khan. Yeah, That's like what- Genghis Khan and other kings. It's a common habit. They keep their body as a secret and mystery. Babylons ruiner överträffade helt klart mina förväntningar. En stor del av min upplevelse får såklart hänvisas till min kunniga vän Ali. Men ännu var inte dagen slut, och det som jag såg mest fram emot fanns fortfarande kvar att upptäcka. Saddam Husseins övergivna palats. 1989, I guess. Yeah. It's cost more than $18 million at that time, Yeah. while Iraq was suffering from economical sanctions. Yeah. Wow. So Iraq was have a leak of food, leak of milk for children and so on. And Saddam built that for nothing because he didn't spend a single night in that palace. Oh, he didn't. No, he didn't. Oh. He just came while that palace was under construction. So he came here and give a reward for the workers, and then he go for good. He didn't come back again. Yeah. And people couldn't say anything really. Yeah, of course. At this location, exact location, Mekki, one of the villagers. Here was a village, about 80 or 90 houses. He destroyed all the houses, kicked out all the farmers to make this hill to build his house For nothing. for nothing. Yeah. He make 3 holes. That one over there, Yeah. and this is the second, and this is the first one. Oh. So he want to build another 2 palaces for his children because he have 2 sons, Uday and Qasay. Oh yeah. So he want to build another 2 palaces, but he have no time because of Other problems. US invasions. Yeah. Yeah. För de som inte vet var Saddam Hussein Iraks president mellan 1979 och 2003. Hans regim var ökänd för sitt sätt att fängsla, tortera och avrätta oliktänkande.
Många gånger avrättades folk offentligt i centrala Bagdad och på tv. Under 1988 begick han folkmord på Iraks kurdiska befolkning genom att bland annat använda sig av kemiska vapen. Organisationer för mänskliga rättigheter uppskattar att cirka 250 000 iraker miste livet under Saddam Husseins brutala tid vid makten. Han startade även krig med grannländerna Iran och Kuwait, vilket resulterade i hundratusentals döda. Tillbaka till palatset där Ali visar mig Saddam Husseins så kallade palmrum. Over there, when the air strike, that's scalp structures over there. Yeah. It's supposed to produce a palm sound, like a palm sound. Have you heard it? No. No, it's too much noise Yeah, here. because it's old now. I think it's also corrupted by the U.S. Army. Oh. Yeah, because the U.S. Army, this was the center of U.S. Army in Hilla, that palace. Oh. You see over there, it's supposed to be a basket over there. A what? They play a basketball here. Oh, really? Yeah, that one and that one. Oh. So there, this is basket holders. Basket holders over there. So they play a basketball here. That's unbelievable. Lite trött på att det var rätt smockat med folk beslutade jag mig för att återvända tidigt nästa morgon för att utforska på helt egen hand, men också för att njuta av den otroliga soluppgången. Ska vi se, nu när det är tomt här så kanske man kan gå på lite upptäcktsfärd om man vågar. Det är helt otroligt det här att få gå runt här själv. Det var en helt annan känsla att gå runt här ensam, och jag skulle ljuga om jag sa att det inte var lite läskigt ibland. Jag får äckliga vibbar där inne, alltså det känns ju som att det kan ju vara folk som övernattar här inne eller någonting. Palatset består av 4 våningar där markplan och våningen under där poolen ligger är öppna för allmänheten. Däremot är källaren och övervåningen inte tillgängliga för besökare, vilket blir tydligt när man ser trapporna som leder upp. Ja du, här tar man sig ju inte igenom första taget. Det är om man skulle hoppa och få tag i ett trappräcke. Kanske. Jag skulle fan kunna klättra upp här tror jag. Nej, det kunde jag inte. Men jag fortsatte vandra runt i palatset som inte kan beskrivas som något annat än ett mått på Saddam Husseins enorma ego. Palatset blickar ut över ett av Iraks stoltaste landmärken. Fasaden är full av små tecken som på arabiska betyder SH efter hans initialer. Bygget av hans palats skedde samtidigt som han återställde Babylons ruiner, vilket tog hans narcissism till nästa nivå då han började se sig själv som nästa kung Nebukadnessar den andre, en av Babylons tidigare härskare. Translate of this description, I'm Nebuchadnezzar, the king of the world. Reconstruct this building to my family and to my God. I hope to help me in the lower life, that's mean in the death life. It says, in the era of President Saddam Hussein, all Babylon was reconstructed in 3 stages. From Nebuchadnezzar to Saddam Hussein, Babylon is rising again. Skriker rik, vidrig diktator över hela. Och som att det inte fanns nog med likheter egentligen så tyckte han ju om Stalin och Sovjetunionen. Ska vi se om folk ser någon liknelse. Stilen här.
det är något småspännande. Kommer en bil här bakom mig. Ja, jag tror inte man får gå. Fan, äckligt med duvor. Nu har vi en dörr bakom mig. Oj. Ja. Får se om den leder någonstans spännande. Oj jävlar. Fy fan, det här var ju kusligt. Usch. Se om man kommer igenom. Då är vi igenom. Fy fan. Ja, det här är väl bara ett maskinrum. Det är ju småkusligt. Bara för det Saddam så tänker jag att det ska finnas massa fångar här. Som jag är mer rädd för är typ knarkare eller något. Man ser ju att jag är inte den första som är här. Ser jag en katt eller en hund springa här så kommer jag skita på mig. Det är fan en labyrint. Här är det kakel, är det något? Nej, det är nog köket här nere. Det är hans kök. Ser ut som. Vad fanns det här? Okej, ännu mer pannrum. Ja, det här räcker. Det är min vattenflaska som låter. Nu ska jag härifrån. I då köket. För fan. Jag hoppas inte det är någon som står och väntar på mig. Se om man klarar sig. Oupptäckt. Det är språkbarriär plus att de är ganska hårda med foto och lite allt möjligt här. Ja, hej då. Fan om de kommer säga något. Ja. Om det finns något mer att utforska här. Lyckligtvis blev jag inte upptäckt, men en våning fanns fortfarande kvar att se. Det kändes kört att kunna ta sig dit, men rätt som det var kom en vakt fram och bjöd mig på te. Vi Google Translateade lite till varandra och sen ber han mig följa med honom.
Ni får ursäkta filmandet, men jag fick en lite känsla av att han inte ville vara med för mycket på film. Jävlar, vilket rum. Som om han läste mina tankar tog vakten med mig upp till den förbjudna övervåningen. Jag kände mig otroligt lyckligt lottad som fick gå runt på en plats som normalt sett var stängd för allmänheten. Att inget av det här kom till användning kändes helt sjukt. Gigantiska rum, lyxiga badrum och denna utsikt som ändå får beskrivas som en av de mest exklusiva och unika i hela världen. Men efter ett tag uppe på taket signalerar vakten att det är dags att ge sig tillbaka. På vägen ner känner jag mig otroligt nöjd över min tid i Babylon och i palatset. Jag börjar röra mig mot nästa resemål. Najaf. En av Shia-islams allra heligaste städer. Och nu i efterhand är det kul att tänka på hur oförberedd jag faktiskt var inför vad som väntar mig. Tack till alla som har tittat på första avsnittet av min serie om Irak. Hoppas ni tyckte det var intressant och att ni lärde er något nytt. Jag ser fram emot att visa mer av detta otroliga land i flera avsnitt.